blott 17 år gammal, rankad 90 på juniorrankingen, Sveriges bästa junior från Kulteko, Klara Milicevic! Ja, Klara Milicevic först in här på banan, rankad 90 i världen på ITF-rankingen, den bäst rankade Klaras motståndare alltså. Idag. Hon är nog den som visar allra mest känslor på banan av alla som är med här. Hon heter Maria Petrovic! Ja, Maria Petrovic från Västerhaninge har bredvid sig Lea Nilsson, bollkalle. Lea Nilsson som spelade i tävlingen igår, vann i matchen mot Vajda. Men nu är det Maria Petrovic mot Klara Milicevic vi ska ha allt fokus på här. Den första matchen på centerkorten i RQT Stora Väsby. Det smäller. Ja, vilken boll. Oj, glömt sen igår vad han heter efter dem. Ja, du har lite tid på dig inför introt där. Van Schalkwijk. Just det. Nej, där sa jag fel. Van Schalkwijk heter han. Det är svårt. Ja, man har tappat holländskan lite. Det var länge sedan man var bra på den. Ja, det har inte varit sen... känd för sina looks, Jesse Hota Galung, eller hur? Verkligen. Oj... lite osäkert här kring domsluten. Ja, det är hon som dömer för att jag ska klara kunna gå inte in. Där. Den såg jag klart och tydligt. Ja. 15-40. Det gäller bara för Klara att spela vidare här. Inte lägga för mycket fokus på sånt. Lättare sagt än gjort dock. 15-40. Den sitter. Ingen. Oj. Ja, vilket läge att plocka fram två sådana servar. Ny no-add poäng, Patrik. Ja. Det är fjärde för dagen, va? Stämmer. Ja, det bränner hon alltså. Ja, vilken uppvisning i servan där från 15-40 underläge av Klara Milicevic. Nu ska vi se, vi har ett nytt försök. Kolla om vi hör Maria. Hör ni mig nu då? Ja, nu hör vi dig. Oj. Välkommen in i värmen. Jag kommer faktiskt ställa samma fråga som förra gången. För det är väldigt intressant när ni spelar så otroligt jämnt med varandra just i de här 40 lika lägena. Är det bara tuta och köra som vanligt då, eller? Nej, det är det inte. Alltså, för den som leder är lite mer bekvämare när man har typ 40-15 som jag hade nu. Men ändå så... kan det bli att man blir för liksom alltså för chill så att man tappar det som jag gjorde nu. Så jag vet, det är väl det som blir kruxet, är att försöka hålla samma nivå som man gjorde upp till 40-15. Hur känns det att spela de här no-add-poängen? De är otroligt viktiga. Är det lätt att man blir liksom tajtare än vanligt? Ja, jätte faktiskt. Alltså man fattar, man vet inte det själv, men alltså benen blir ju helt stiffa. Det blir som spagettiben. Ja. Ja, det är tufft, Patrik. Ja, det är tufft. Det är verkligen. Ja, ut och kör på. Kriga, Maria. Jag släpper det här, Maria. Ja, tack. Ja, tja, hej.
Vilken retur. Ja. Oj, den sitter. Vi har första set till Klara Milicevic. Ja, Klara Milicevic. Vilken start här i semin. 4-2. Berätta hur du känner just nu. Ja, tycker det känns bra. Det är väl varit lite hackigt, kanske från båda. Och det var lite speciellt det här med ingen inbollning. Och sen gå in och serva direkt. Men, det är stor skillnad alltså. Ja, jag tycker det. Jag stod ändå på banan precis till 4. Men jag tycker det var lite nervös faktiskt. Ja, det är intressant att höra. Du, vi snackade med Maria om de här no-add-bollarna. Hur nervöst det kan bli att spela dem. Känner du nervositet när det blir no-add för till lika? Nervös vet jag inte om jag blir. Men, eller jo, expend blir man ju liksom. Men man blir väl lite mer fokuserad, så att man inte bara slänger iväg bollen. Det ska man inte göra annars heller. Men spelar man den poängen annorlunda mot vad man hade gjort om det inte hade varit en 40 lika no-add-poäng? Ja, det kan jag tro att man gör. Jag tror att man kanske vågar gå för en lite mer om det är 40 lika. Och sen kanske tight om det är liksom no-add. Så lite annorlunda är det, i alla fall för mig skulle jag säga. Nu, sista frågan är, hur var detta intro att kliva in på? Du åkte ju ut senast, men nu fick du vara med om det här. Hur kändes det? Berätta. Det var coolt, tycker jag. Jag fick höra innan att det skulle komma rack, så jag var lite... Annars hade jag nog blivit lite rädd, tror jag. Men jag tycker det var coolt. Kul. Ja, härligt. Du, vi släpper dig nu, så får du snacka lite med Henneberg också. Tack så mycket. Stort tack. I Åhus. Glassmyckat. Bilat upp till Stockholm från Åhus. Lite skön roadtrip. Oj, hinner hon den klara? Oj, oj, oj. Ja, vilka händer av Petrovic. Ja. Ja, ja, vilket vrål. Ja, dubbelbreak. 3-0 nu. Det blir det. Vilket väldigt snabbt. Dubbla service också. Från 30-0. Stanna upp där. Jag tror att serven var lång. Men spelet fortsätter. Den tar linjen. Sitter den. Vilken rak backhand där. Vilken serv. Ja, vi har 6-1 Maria Petrovic. Den där är på linjen, Patrik. Nytt service från Milicevic. Det är slut. Petrovic vidare till final. Två, fyra, 4-0. 10-4, Patrik. Ja, vilken vändning att göra den här matchen.